Om ni har läst titeln på den här videon så tror ni vet vad videon kommer handla om. Vi ska alltså försöka pranka Nalle att han har blivit pappa. Precis. Och det här har vi tänkt på väldigt länge. Alltså det här är inget vi gör bara impulsivt. Och det vi har gjort är ju att vi har varit på Splay och lämnat ett simkort där. Ett så här kontantkort. Precis, kontantkort. Ja. Och därav, det är första steget för att vi ska lura honom. Ja, exakt. Och vi vet att så fort Nalle kommer få det, han kommer alltså få ett sms där det står massa grejer att han har blivit farsa. Där dog en lampa. Han kommer alltså få ett sms där det står att han i princip har blivit pappa och att det är en tjej som har fött hans barn. Och det första han kommer göra det är att kolla vem det kommer ifrån. Han är grym på Ratsit, så det första han gör kommer kolla upp det. Så vi har köpt ett kontantkort som jag gett till dem på Splay. Precis. Jag har haft kontakt med dem på Splay och frågat vem tror ni passar för det här jobbet. Exakt. Och då har jag fått en tjej som heter Kajsa. Och hon kommer alltså ta det här simkortet, trycka in det i sin mobil och sen kommer jag och Kulan skriva ihop ett litet sms. Som hon då ska skicka till Kalle. Och allt det här ska vi göra när vi ska göra en annan inspelning. Exakt, när ni ska fritera bullar. Va? Precis. Så att, då kommer inte Kalle tycka det är konstigt. För då sätter man på mygga som heter så att var han går så kommer vi höra honom. Så att, det kommer inte vara något märkvärdigt för honom. Nej, det kommer vara en helt vanlig dag på jobbet egentligen. Exakt, förutom att han har blivit pappa. Precis, och vi har ljudet på honom och vi har kameran på honom. Exakt. Så att ingenting här är konstigt liksom. Nej, det måste vi skynda för vi är tidigare på jobbet så att Kalle är inte här. Precis. Men vi sätter igång tycker jag. Yeah. Let the fun begin. Du måste gräva och stänga dörrarna. Jag tänkte börja med munken, bara för det är basic liksom. Fan vad gott att klämma i sig en sån här alltså. Okej, ska jag skicka ett sms här till Nalle om att han har ett barn. Jag tror att han har packats efter vi körde våran livestream. Tror du? Ja, efter jag kan fixa det, men det är bara jag ska. Skicka ett. Hej Kalle. Jag har suttit och skrivit om detta sms säkert 20 gånger nu. Vet inte ens om det är rätt att smsa. Vi borde egentligen ta det ansikte mot ansikte. Men det är så svårt. Vi låg för ett tag sedan och det tog väldigt lång tid innan jag fick reda på att jag var med barn. Och det var inte ett lätt beslut, men jag valde att föda barnet. Jag förstår dig om du inte vill träffa mig. Och jag förstår om jag måste fostra barnet själv. Förlåt att jag inte sagt något tidigare, men det har varit en tuff period för mig. Ring mig gärna om du känner för att prata. / Johanna. Nej, kolla jag fick för sms nu, Kulan. Vänta, vad? Jag fattar inte. Är du farsa, eller vadå? Ja, tydligen. Vänta. Nalle. Ej, vad fan händer? Vänta, vad? Är du pappa? Nej. Men jag valde att föda barnet. Det här är fake ju. Det är ingen som kunde ha fått mitt nummer så här ju. Ja men vadå? Kolla upp numret. Nej, jag måste hem kanske. Kalle, vadå? Du kan inte veta att det är säkert. Det är okänt nummer. Nej, det är inte sant här alltså. Men vadå? Varför skulle personen skriva så? Varför helvete skulle den göra så? Ring mig om du känner för att prata. Det gör du? Ja, ring. Vadå, den? Ja. Men då kanske jag funderar på det seriöst. Det där är ju sjukt som fan. Ja, det är helt sjukt. Är du gravid? Nalle ringer. Halloj. Hallå? Hej. Hej. Åh gud, förlåt, jag har så ont i magen. Jag trodde aldrig att du skulle ringa. Ja, gå och snacka. Vadå, vem är det här? Alltså... Jag vet inte om du kommer ihåg Johanna. Vi träffades på Råvalla för ett år sedan. Ja, jo. Gud, förlåt. Jag har så ont i magen. Jag har verkligen haft sån ångest över det här så länge. Vadå, är det här sant? Alltså? Alltså, gud, jag är helt skakig. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, det här är så sjukt. Vadå, är det här sant, eller? Ja, alltså jag har tänkt på det här samtalet så många gånger. Jag vet inte var jag ska ta vägen. Det här är helt sjukt. Han är där nere och pratar med henne. Men det börjar bli lite överstyr. Ska vi inte blåa det? Ska vi blåa det nu? Ska vi göra det? Vi går ner med kameran. Alltså jag har tänkt på det här. Alltså jag har tänkt ringa dig 3 månader. Men det har verkligen inte gått. Okej. Okay. Och så nu jag bara pallar inte. Men hur fick du det här numret ens? Alltså, nej, inte... men jag har ju fått ta reda på det.
Jag har lite gemensam kompis. Vad ni så jävla sjuka. Det är Kajsa från Splay. Det är så jävla sjuka. Det är så jävla sjuka. Det är så jävla sjuka. Varför gör ni så här mot mig? Jag vet inte. Vem var ska på? Vi alla tre. Ja, alltså jag måste lägga på den. Hej då. Jag ska andas lite. Hej. Det där är så jävla käft, ja, det kändes lite taskigt när du... Ja, men grejen är... Jag fattar, vad fan tänkte du på något? Alltså grejen, jag tänkte att det här var någon... Alltså jag tänkte att det var en scam, för grejen, men sen samtidigt är man ju orolig. Samtidigt, du vet, om någon ringer och säger det, jag vill inte bara vara otrevlig liksom, för jag känner, du vet, om det är någon som ringer mig och har gått burre för länge liksom, då vill jag inte heller bara bli otrevlig direkt liksom. Jag bara, vem är det här? Alltså jag, Johanna, klart jag kommer ihåg de mest ställiga, men alltså Johanna, det flingar ingenting under den perioden liksom. Ja, jävlar. Vadå, måste ni fucka mig så jävla hårt eller? Känner du dig prankad? Ja, alltså jag känner mig prankad lite, men grejen är, ja, det är jobbigt. Alltså, det är en jobbig känsla liksom, men ja. Nu är det över. Så. Ja, det måste vara den jobbigaste känslan. Jag kände det att det så här, vi måste blåsa av liksom. Nej, men jag kände väl, alltså, men det sjuka var den stunden jag var beredd att ta mitt ansvar liksom. Jag kände, jag var beredd att ta mitt ansvar liksom. Ja, bara du ska fixa barnvagn och grejer liksom, och så bara köra runt. Nej, jag klarar mig den här gången, men...